Hej! Välkommen till Jönköpings litteraturhus och dagens dikt. Jag heter Sara Jansson och idag ska jag läsa en dikt av Carl Carlsson som är en poet från Dalsland i trakterna där min pappa kommer ifrån faktiskt. Så att jag är också uppväxt där så tyckte det kunde vara lämpligt. Tyckte också att det passade för att det handlar lite om hur det känns i de här virustiderna. Dikten heter En dag ligger gatorna tomma och kommer ur diktsamlingen Allemans rike och Ingemans land. En dag ligger gatorna tomma. Var är alla klapprande steg? Var är allt buller, allt sorl? Var är alla val mellan färger och former? Var är alla val mellan smaker och dofter? Alla som talade, som bullrade och valde har lämnat gatornas småting och vandrat ut till den stora hemligheten. En dag ligger gatorna tomma. Låt oss stanna en stund och dämpa allt buller. Glömma allt jäkt mellan vinst och förlust. Låt oss stilla och varligt ge oss tid med kärleken och livet. Olycksbarn, lyckobarn, ty en dag ligger gatorna tomma. Tack så mycket.